Hej, välkomna till Taco Boys. Och idag ska jag prova att äta en lichifrukt, tror jag det heter. Och ja, ni ser kanske det ser ut, inte så jättebra kvalitet. Men den är lite så här mjuk, känns det som. Man ska äta det så här, ska man typ ta undan skalet. Mamma, hur äter man en lichifrukt? Du måste öppna den, skalet är hårt. Vänta, får du en kniv. Åh! De är från Malaysia. Mm, så är det gott. Ska ha en tallrik och lägga skalet på. Okej. Okay. Så, nu ska jag försöka få hål på den här lichifrukten. Ser slime ut inuti. Sena är så som typ torsk inuti. Det är verkligt. Okej. Bara så att du visste, hade jag ingen aning om att det skulle se ut så. Ja, får prova min Malaysia-frukt. Det ser ut som rå torsk. Väldigt konstig konsistens, så den var väldigt god. Och god konsistens också. Vad smakar den som? Den smakar frukt. Smakar sött. Den är en kärna i mitten också. Mm-hmm. Stor som en mandel. Ser ut som en torsk. Mycket godare än torsk. Ja, allt för... Det här är dum. Här ser ni. Allt för kvar när jag går och skruttar.